Hej allihopa, jag heter Johan Wissman. Och jag heter Jessica Samuelsson. Vi befinner oss just nu i Sydafrika på träningsläger och tränar inför kommande friårssäsong. Vi kommer följa i träning inför Sverigestafetten och hoppas kunna ge lite tips och inspiration. Så kör nu hårt och ett stort lycka till från oss.